sån brödsmulig här. Gud vad skönt. Hej. Hej. Så heter jag. Matt heter jag. Hopp, hopp. Hej. Hanna. Martin. Hej. Robin. André heter jag. Hej. Hur gammal är du? 18. 18, ja. Hur gammal är du? 24. 24. Ja, du var inte så fall. Ingen gammal gubbe. Nej, du. Så, hur mår du? Ja, men det är bra. Ja, och så är det pang på rövetan eller? Ja. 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 Är det grymt alltså? Det här känns som Pirates.